God morgon och välkommen till denna videon. I denna videon tyckte jag att det skulle vara lite kul att göra en what I eat in a day. Alltså inte vad jag äter under en vecka som jag gjort ganska nyligen, utan vad jag äter under en dag. Idag är det söndag, så detta kommer vara vad jag äter under en helgdag. Jag tänkte börja med att dricka lite vatten för att jag är jättetörstig. Så jag brukar alltid börja med att dricka lite vatten för jag vaknar alltid upp och är väldigt törstig. Ja, jag är väldigt trött. Jag vaknade precis och klockan är någonting vid 9. Och jag brukar gå upp på helgen vid typ 10:30. Men jag gick upp lite tidigare nu. Så jag ska göra frukost. Jag tänkte äta rostmacka med smör, ost och jag tror jag ska ta marmelad på också. Så jag tänkte då äta rostat bröd med ost och marmelad. Och sen det jag ska dricka till är, oh boy, oh gud, så gott med min fina how you doing mugg. Alltså jag älskar den muggen alltså. Okej, så nu tror jag bara att jag kan lägga i dessa i rosten. Nu medans bröden är i rosten så tänker jag att jag ska blanda till min O'boy. Alltså jag tar mycket O'boy för att jag ser ingen mening med att ha lite. Ska jag ta några skopor nu? Och sen beror det ju på hur mycket muggen tar, så att alltså jag vet inte hur mycket jag ska ta i vilken mugg. Jag har väldigt många olika muggar. Jag har denna How You Doing muggen. Sen har jag en Chelsea FC mugg. Den är större. Sen har jag denna isbjörns muggen. Och sen denna Momintralen muggen. Sen har vi ju också även såklart vanliga muggar som mamma och pappa använder. Så att hur mycket ska jag ha i den muggen? Jag vet inte. Nu är O'boyen perfekt. Okej, så här har vi de lite okänt rostade. Men det är rost i alla fall. Så nu ska jag ta på smör, ost och marmelad. Sen kommer jag tillbaka när jag ska käka. Nu ska jag äta min frukost. Så här blev mackan. Och här är O'boyen. Jag är så taggad på att äta nu. Jag är så hungrig. Nu tänkte jag fixa en lunch. Jag ska till Mos eller Mall Scandinavia idag med en kompis. Så jag har tid att passa, så jag behöver äta en liten tidigare lunch. Just nu är klockan 12:15, så alltså inte en jättetidig lunch, men när man tänker när jag åt frukost tycker jag ganska tidigt. Men jag ska i alla fall fixa lunch. Jag bara tänkte, jag glömde säga det innan, men vad tycker ni om min otroligt fina pyjamas? I'll stop being lazy when lazy stop being so awesome. Och så är det en liten minion där. Jag köpte denna när jag var på språkresa i Long Beach. När vi var på Universal så köpte jag denna. Alltså jag älskar Minion. Så till lunch idag tänkte jag att jag skulle göra pesto pasta. Eller pesto och makaroner. Makaroner är ju pasta, men ja, pesto pasta. Till min pesto pasta har jag alltid också crème fraîche. Det här fick jag från min syrra. Hon sa att hon gillade väldigt mycket när hon hade crème fraîche i det. Då blir det liksom mer krämigare. Man behöver inte ta så mycket pesto. Jag tycker det är väldigt gott att ha blanda pestosåsen med crème fraîche. Så det gör jag. Jag håller på att koka vatten här. Så har jag mätt upp så mycket makaroner jag ska ha.
Okej, så nu ska jag bara vänta på vattnet att börja koka och sen göra pestopastan. Här har vi mina makaroner och så valde jag att dricka Pepsi Max till med is. I recommend det. Och här har vi pesto och crème fraîche. Åh, jag är så hungrig och jag är så taggad på detta alltså. Jag filmade inget när vi var på Mos. Tyvärr, jag glömde det. Men vi köpte frozen yoghurt. Så jag tog frozen yoghurt. Det åt vi där. Det var väldigt gott. Det var så länge sedan jag åt det. Alltså jag, innan brukar jag äta det väldigt ofta. Nu äter jag typ aldrig. Men jag åt i alla fall frozen yoghurt med, eller med, ja, jag köpte en frozen yoghurt och så köpte vi också dricka på Hemköp om vi skulle bli törstiga, vilket vi inte blev. Vi drack inte till drickan, till yoghurten, men jag köpte i alla fall en 7-up, så jag har druckit lite 7-up, jag har mycket kvar. Och sen köpt frozen yoghurt. Så det åt jag när vi var iväg. Nu ska jag inte äta något mer. Jag ville bara liksom säga att det var det här vi åt när jag var iväg. Som att jag glömde att filma. Jag kommer tillbaka nästa gång jag ska äta någonting. Nu har jag precis ätit middag. Och till middag blev det, som ni kan se här, pasta med laxsås och morötter till. Det var jättegott. Nu så tror inte jag att jag kommer äta något mer. Jag brukar inte ta något snacks eller någonting annat efter middagen på söndagar och vardagar. På fredag och lördagar kan jag göra det. Men söndag och vardagarna så brukar inte jag göra det. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det, får du inte glömma att klicka på tummen upp och prenumerera på min kanal och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.